Tack så mycket och tack för möjligheten att vara här idag i samband här. Och jag säger som Erik, det är väldigt trevligt att se att så många har letat sig hit. När det gäller just den här hearingen som vi har om handlingsplanen för övre Norrland när det gäller den europeiska socialfonden. Och socialfonden är, precis som Erik nämnde tidigare här, en av våra absolut viktigaste strukturfonder, och framförallt är det ett verktyg för att hitta lösningar på sociala utmaningar som arbetslöshet och utanförskap i regionen, som vi vet vi har diskuterat åtminstone i Norrbotten väldigt frekvent, som jag känner till, under den här perioden. Satt till som vi samtidigt har arbetskraftsbrist på många ställen, så har vi också fortfarande väldigt många människor som inte har plats i arbetslivet. Och det där är ju ett av de stora utmaningarna som finns i vår region. I och för sig inget unikt för övre Norrland, men vi som är satta här har ju att också hantera de bekymmer som finns upp hos oss. Det här är ju till för att strategiskt också öka kompetensen hos regionens anställda, ju både i offentlig sektor men också ute i företagen naturligtvis. Och vilket i sin tur också kan bidra till företagens och verksamheternas utveckling och därmed också regionens långsiktiga tillväxt. Allt det där hänger ju ihop, och det är väldigt viktigt att se hela kedjan i det där. Det här med tillväxt diskuteras ju ofta, och jag tycker ibland liksom så finns det liksom bara vissa frågor som får väldigt hårt tryck just när det gäller tillväxt. Men ser man tillväxt i samhället och en positiv utveckling, så är det ju så oerhört mycket som hänger ihop, och hur det här också kan parera tillsammans med allting annat. Det är därför det är också så viktigt, precis som Erik sa här, att de olika fonderna också kan arbeta tillsammans hand i hand och dra åt samma håll. Det är ju då vi kan få den här utvecklingen som är positiv och stark, så att säga, för hela regionen, och att det kan ske på ett smidigt sätt. Och i övre Norrland så har vi också särskilda utmaningar som vi också använder för socialfondens medel, effektivitet, och hur vi också kan hitta då, så att säga, innovativa lösningar som kan leda framåt. Det första man tänker på här uppe, och som vi naturligtvis, man brukar ju liksom försöka prata om det där på många sätt. Jag tror att man inte nog kan understödja den där diskussionen och också förstärka den. Det är klart att vi har så jättestora geografiska avstånd. Och det här med glesheten är, som jag sa, också svårt att förklara för alla vilken betydelse faktiskt har. Vår region, alltså Norrbotten och Västerbotten tillsammans, det är ju faktiskt 40% av Sveriges yta. Samtidigt som befolkningstätheten i genomsnitt endast är 3 invånare per kvadratkilometer. Och det satt till att jämföra med ett riksgenomsnitt, så är det 23 invånare. Det betyder att i riksgenomsnittet så är det 20 fler på samma yta som där vi, än vad vi har då, säga, här uppe. Och det är klart, det där är en faktor som man ändå måste trycka på ganska mycket. Det där slängs lite enkelt med många gånger, att det är glest i Norrland och sen stannar man där. Men det här har också en väldig betydelse för många frågor. Jag tror att det är väldigt viktigt för oss att lyfta fram det där. Inte ur någon slags underperspektiv på det sättet att man ska tycka synd om oss eller liksom säga att det är besvärligt, men det är ändå en real fakta som är väldigt viktigt när man diskuterar också med andra regioner, investerare och så vidare också, som har betydelse. Och det där måste man trycka fram på. Och det räcker inte att säga en gång, har jag märkt, utan det där måste finnas med hela tiden också som en väldigt viktig fakta. Det här med gleset, det ställer ju också väldigt stora krav på samordning och samverkan mellan samhällets olika aktörer. Men också krav på att fortsätta utveckla den här digitala tekniken och digitala kompetensen hos länets invånare. Vilket handlingsplanen också fokuserar på. Det blir ju än viktigare att få det här att fungera när vi har långa avstånd. Att det finns tillgång till de system, digitala system som finns. Allt ifrån bredbandsutbyggnad, möjligheten att kunna, naturligtvis som privatperson, men också som företag, småföretag, större företag och så vidare också, att det här fungerar så att inte avståndet blir ett starkt hinder i det här, utan att man kan överbrygga det med den teknik som ändå finns. Och det där tror jag är väldigt, väldigt viktigt att fortsätta jobba starkt med att vara. Samtidigt så står vi ju inför utmaningar. Det vore ju fel att inte peka på det. Tittar vi totalt sett så ser vi att vi har en åldrande
Och samtidigt totalt sett så går det ju inte att blunda för det också minskande befolkningsmängd på många ställen. Även om just de senaste åren så har vi sett, bland annat i Norrbotten, så har vi haft en inflyttning som har gjort att vi faktiskt har ökat befolkningen något. Men det är ju någonting som avviker en trend som har funnits under lång period. Det är klart att arbetet ligger väldigt mycket att man ska hålla fast vid detta. Men vi kan ju se över tiden som har, vad som har skett under det här. Det här är utmaningar som vi måste hantera, det vi måste ta hänsyn till, men också det vi klart vi i det här arbetet också försöka motverka för att vända den här trenden. Och det här ställer ju då särskilda krav också på hur vi hanterar det här. Så har vi ju en kombination av samtidigt minskande arbetskraft som vi har sett. Vi har ju sett en utredning som Länsstyrelsen i Norrbotten gjorde tillsammans med universitetet, där vi sa att fram till 2025 kom man fram till den här undersökningen, så behövs det alltså 40 000 nyrekryteringar i Norrbotten för att klara, så att säga, de pensioneringar, i och med att medelåldern ligger ganska högt. Och det är en gigantisk utmaning som finns. Samtidigt som vi vet att det finns i storlekshåll någonstans mellan 8 000 och 10 000 personer. Jag ser bara Norrbottens siffrorna, för jag kan dem så att säga rakt upp så här, bara med det som exempel. Jag tror att det skiljer inte så mycket om man tittar till Västerbotten heller. Samtidigt som inte kommer in på arbetsmarknaden. Och det där ligger ju en jätteutmaning. Vi skriker efter arbetskraft på många ställen, men samtidigt har vi en stor grupp människor som inte kommer in på arbetsmarknaden. Och det är klart, det där måste man ta på allra största allvar och se hur man hanterar. Och det kan naturligtvis Socialfonden, med rätt projekt, rätt inriktning och rätt inställning för oss, så finns det där en möjlighet med den här fonden att faktiskt åtgärda det här. Den måste vi ta vara på. Det är en väldigt viktig faktor som har varit här. Vi vet också att arbetslivet är som bekant också globalt, och vi måste hela tiden vara beredda på snabba förändringar som sker runt om i världen. Det kan ju låta som en liten sliten klyscha när man säger det, men förmåga till snabb omställning av företag och efterfråga kompetens är en av de viktigaste egenskaperna också för vårt näringsliv. Och det här kan ju stödjas med insatser som syftar till att öka den grundläggande kunskapsnivån, vilket också poängteras i den handlingsplan som finns. Och det gör ju också att man blir mindre sårbar. Det är väl mycket lite som pekar på att man skulle få liksom en lugn period där man kan se att nu händer inte så mycket, det liksom går framåt. Vi ser vilka tvära kast det är både i världsekonomi och europeisk ekonomi. Det påverkar priser på produkter. Vi ser hur malmpriset har gått upp och gått ner. Det förändrar villkoren, stål och så vidare, och mycket av de råvaror vi har. Och det förändrar ju liksom hela rörligheten i samhället. Och på något sätt så är det vår uppgift att se till att hur kan man stärka, så att säga, det som finns under. Arbetskraft, näringsliv och så vidare också. För att bli än smidigare att kunna anta de här utmaningarna. Det hjälper ju inte att sitta någonstans och säga att malmpriser är väldigt låga. Det är det som är problemet. Ja, det är det naturligtvis. Men det blir de ju inte högre av. Utan hur hanterar man det här i så fall så att man klarar, så att säga, utmaningarna som är. Det är lätt att stå här och säga, men det är ju ändå så på något sätt som man måste agera. Man har varit, annars så blir man ju destruktiv och så faller man tillbaka. Så det där är väl någonting man också måste undvika. Jag tror mycket av lösningarna för vår region, gemensamt Norrbotten, Västerbogen, det ligger precis som Erik säger, jag har ingen annan uppfattning, att det är förmågan att kunna arbeta tillsammans, gemensamt se också hur utmaningarna ser ut, och sen naturligtvis också se till hur vi på bästa sättet kan inkludera så många människor som överhuvudtaget är möjligt på arbetsmarknaden och se till att de kommer in i samhället. Det är satt till den utmaning som finns nu. Det är ju valtider om, kan ju säga, om ingen har märkt det. Men det duggar ju täckt med olika förslag och diverse insatser och sånt här. Men vi ser också vilka utmaningar vi har framför oss med den oro som är i världen. Flyktingar som kommer till Sverige och så vidare också. Det är ju någon diskussion som har varit totalt sett, kan man säga, under tiden. Utan att politiskt så kan man säga att vi har väl inte varit allra bäst på det här, så att säga. Hur ser man till att man inkluderar människor i samhället och får det här? Oftast långa tider innan det liksom kommer in. Och det här får vi liksom en ny våg av det här som kommer. Och det sa senast här, så sa ju ansvarig minister Ullenhagen här i
här i början av veckan att Norrbotten till exempel och säkert också Västerbotten måste vara beredda på att det kommer mer människor utifrån hit. Och det är klart, i det här arbetet är det väldigt viktigt för oss, samtidigt som vi har brist på arbetskraft. Hur kan vi inkludera dem och se till att de kommer in på arbetsmarknaden? Det är ju en oerhört viktig uppgift som finns. Inte minst kanske mot motsättningar som finns i det här med rasism och så vidare också. Att kommer människor in i samhället, kommer man in på arbetsplatser, blir de en del av liksom vardagen. Det minskar ju så att säga, anledningarna till rasism oerhört väldigt, väldigt mycket. Och det där är ett ansvar som vi har. Det hjälper ju inte att säga stå och säga att man ska inte ha rasister i samhället om det samtidigt det som liksom leder till detta liksom växer, utan det är, man måste ju ta bort orsaken till det här som finns bakom till det där, och det tror jag är en väldigt viktig del just när det gäller och möjligheter som vi har när det gäller socialfonden. Jag vill också lyfta fram utmaningen med insatser för ett hållbart arbetsliv i vår region, och det är ju liksom det här också att se till hur kan vi också klara de här utmaningarna som jag sa tidigare med de förändringar. Men också ser vi också vad som händer i samhället. Det här med stress, utbrändhet, svårt att få livspusslet att gå ihop. Vi ser ju undersökningar och statistik som görs att det framförallt drabbar detta kvinnor mer än män. Man kan ofta diskutera vad är orsakerna till detta. Ett som man pekar på i undersökningar som är väldigt tydliga, ofta att kvinnor ofta känner ett större ansvar, så att säga, är dubbelarbetande. Större ansvar för hem samtidigt som man ska sköta ett jobb på heltid, samtidigt som man också vill ha en karriärutveckling, vilket naturligtvis är helt naturligt i sig. Det gör också sånt där hur man kan anpassa arbetslivet bättre så att det också möter människor ute i samhället på bästa sätt, så att man också får, så att säga, en bra sammanhängande och livspusslet går ihop och hur det fungerar. Det är också viktiga frågor för att också få ett hållbart arbetsliv för alla. Så att det inte blir en intensiv period, sen blir man sjukskriven och så hamnar man vid sidan av arbetslivet. Vi har sett alldeles för mycket av sånt under senare tid och under de senaste decennierna. Det är klart att det där måste man också se från alla håll. Hur kan man undvika detta, eftersom det är en stor, stor förlust naturligtvis för samhället i stort när människor inte kan jobba utan blir sjuka av olika skäl. Det finns också väldigt viktigt med när det gäller just socialfonden, tyckte jag, som man pekar på. Och avslutningsvis så skulle jag väl säga att vi har ett nationellt ESF-program och ett nationellt ESF-handlingsplan att förhålla regionens handlingsplan till. Och det här är ju också vad som är möjligt. Jag hoppas till sist här då att alla bidrar till att vår handlingsprogram möjliggör att era och alla andra viktiga aktörer för socialfonden i regionen ges möjlighet att initiera eller sjösätta projekt för att förbättra sysselsättningen. Jag hoppas även att dagen bidrar till att kunskapsutveckling, energi och att nya idéer föds. Nu har vi ju tillfällen när vi träffas här, och alla som har kommit hit har ju ändå känt att det har funnits en mening att komma hit och diskutera. Alla bär så att säga på en ambition att åstadkomma någonting. Och när vi ändå träffas här så är det väldigt viktigt att vi diskuterar och ser också på de pauser vi har. Hur kan vi gemensamt få det här så att det blir så bra som möjligt? Det finns ju ingen fullständig mall på hur det här ska gå till som har varit. Utan det här är ju vad vi kan åstadkomma tillsammans på bästa sätt. Och återigen understryka det Erik sa. Socialfonden är väldigt, väldigt viktig. Men det blir ännu viktigare om vi kan samarbeta effektivt tillsammans med andra fonder också. För att få en ordentlig utveckling av det här. Och det är ju så, Erik sa det också, ju äldre man blir desto kortare blir 7 år kan man väl säga. Det är helt sant, det rusar iväg. Och det är klart att hur vi lyckas med den här perioden som ligger framför oss kommer också ligga grunden till vad vi får för förutsättningar för nästa period. Hur effektiva vi kan vara, vilket resultat vi får av de pengar vi har, bland annat i socialfonden. Det är ju också förutsättningar för den 7-årsperiod som kommer senare efteråt, som också kommer vara oerhört viktig för vår region. Så att vi bär ett ansvar för den här perioden, men vi bär också ett ansvar till att förutsättningarna för diskussioner för nästa period också blir lyckliga. Så det är väldigt, väldigt viktigt var vi hamnar här. Så jättespännande arbete framför oss, och ett stort tack för alla som har kommit hit, och så ser vi till att den här dagen blir bra och att vi får ett bra arbete med de här fonderna så att vi får en fin utveckling för vår region. Det är vår viktigaste uppgift som vi har här.